Infrastrukturministern är på besök i Västmanland och under sitt besök kommer infrastrukturministern Catharina Elmsäter-Svärd besöka både åkeriföretaget Sura Frakt AB i Surahammar och hamn samt cement- och kalkindustriföretaget Nordkalk i Köping. Syftet med besöket är att diskutera regionens möjligheter och behov samt regeringens arbete för att lösa näringslivets transportbehov. Men infrastrukturministern är ju här på besök. Tror du att ni kommer kunna få igenom några utav era önskemål? Ja, våran tes det är ju att sjötransport är ett outnyttjat transportslag som behövs för att komplettera järnväg och vägtrafik där det är hård belastning på de nät som finns idag. Och det kostar mycket att bygga ut och det tar lång tid. Sjön ligger färdig så att säga. Mälaren som transportlösning är ju idag till stor del outnyttjad och det är ju negativt för vår region. Som infrastrukturminister, hur går tankarna för att ändra på det? Ja, framförallt så handlar det om att vi ska införa EUs vattendirektiv så att vi kan använda våra vattenvägar, för där har vi inte kapacitetsbrist. Sen är det också så att slussen i Södertälje har ju vi då föreslagit pengar för att den ska kunna breddas och byggas ut. Och där har ju då även kommuner här runt omkring sagt att de vill medfinansiera. Där fick jag faktiskt kämpa ganska rejält mot oppositionen i riksdagen som faktiskt vill förbjuda den lösningen. Men vi lyckades få igenom det och det tycker jag var väldigt bra. Ja, det är så här att vår verksamhet har varit beroende av sjötransporterna ända sedan den byggdes som cementfabrik på 40-talet. Och det är fortfarande så att vid transport av bulk, alltså sten, bränd kalk och andra sådana saker, då måste man använda båt. Det är stora volymer, det blir oändligt många lastbilar, det finns inga alternativ. Och då är det naturligtvis så att vi vill ha fler som kör båt på Mälaren för att säkra Mälarsjöfarten som sådan. Och det gäller både att skapa bra förutsättningar ekonomiskt, tidsmässigt, men också att göra det mer känt för att andra företag också ska kunna se att det här är ett jättebra sätt att transportera sina produkter eller få in sina råvaror. Det som jag tycker är bra som man tänker här, det är att man vill använda både väg där lastbilen behövs men också järnvägen, men också se hur och på vilket sätt sjöfart kan komplettera. För transporter, de ser inga kommun eller läns eller landsgränser. Ja, jag tycker just att man försöker se helhetslösningar på alla transporter. Både ur ekonomisk synpunkt och miljösynpunkt, det är väldigt viktigt i framtiden att man börjar tänka mer på det sättet. Även yngre personer än 15 år är välkomna att kontakta personalen på mötesplatsen för unga HBTQ-isar som vi berättade om igår. Men frågorna vem man är och vilken sexuell läggning man har är tankar som i vanliga fall växer när de unga kommer in i puberteten eller börjar på gymnasiet. Men på Kung Karls skola tänker eleverna i 6Y redan på de här frågorna. Och de tycker det är både bra och sådär att kommunerna i Västra Mälardalen satsar på en mötesplats för unga HBTQ-isar. Det är ganska bra. Det är en plats där de får vara sig själva och de känner sig som alla andra. De har ju ingenting att skämmas för. De kan vara helt trygga. Ja, de har ju sina egna rättigheter och måste ju få leva det liv de själv vill leva. Jag tycker inte att det är jättebra. Det borde finnas. Alltså, de ska få vara överallt, precis som vi andra. Ja, de ska ju få vara där vi andra är och ingen ska känna sig utanför. Alla ska vara där de andra är. Ja, man får ju känna vad man vill och hur man vill vara. Det är bara för att man är homosexuell så behöver man inte vara annorlunda än alla andra. Skulle ni våga erkänna killar och säga, men jag gillar killar? Är det någon som skulle våga erkänna det? Det skulle jag. Ja, om det var så. Då skulle man göra det, faktiskt. Trots att för många personer som är annorlunda får ju väldigt mycket hårt motstånd från samhället, klasskamrater och så, som blir mobbade, sparkade på. Skulle du ändå stå på dig och säga, men det här är jag. Jag är homosexuell. Ja, jag skulle göra det, men om jag var den, liksom, damen. Vad säger du då? Jag skulle också göra, för man ska inte bli nedkränkt av någon annan bara för att man är sig själv. Ja, jag skulle också ha gjort det, men för att vara mig själv.
Många gånger så är ju de här personerna väldigt utsatta i samhället. Känner ni igen er i den bilden? Alltså... Nej, det tycker jag inte. Alltså, det är inte okej att hålla på så. Men alltså, jag känner många som känner många som är homosexuella och sånt. Och det är helt okej. Alltså, det är inget problem. Vad tycker du? Bara för att en person inte är som du eller är annorlunda eller kanske gillar tjejer, om man är själv en tjej, är det, ska man kunna sparka och slå den personen då? Nej, man ska inte sparka någon. Man får gilla vem man vill. Alltså, jag är också inne på det de andra säger, men alltså, bara för att de är annorlunda betyder inte det att man behöver sparka och slå på dem. Alla har liksom sin egna liksom sätt att vara på. Som till exempel, jag har mitt sätt att vara på, Kajsa har sitt sätt och Tilly har sitt sätt. Men så då menar ni helt enkelt då att man får vara homosexuell, man får vara bisexuell, man får vara queer, man får vara transsexuell, man får gilla vad som helst? Ja, alltså det är bra att man får gilla sina egna saker. Liksom, man inte låta någon annan så här säga att det där är liksom, det får du inte gilla. Så här. Nu är ni ju 12 år och tror ni att ni kommer känna att det fortfarande är okej att vara annorlunda om några år? Alltså, man får ju vara hur man vill. Och det spelar nog ingen roll hur man är. Men skulle ni erkänna om ni hade någon annorlunda sexuell läggning? Ja, jag skulle ju känna att jag är den jag är. Och ingen annan skulle bestämma över det. Men nu om någon kom och mobba mig på ett sätt så skulle jag ju inte känna mig lycklig. Och det vill jag ju att alla ska känna sig som har det här nu. För det är ju ingen sjukdom det här. Det här är ju ett sätt man är på. Skulle du våga erkänna och säga, ja men jag gillar tjejer? Ja, jag hade vågat säga det. Men alltså, det hade inte varit så kul ifall folk hade retat mig. Så jag hade varit ledsen. Men jag tycker att alla ska tycka som de tycker och inte låta någon stå i vägen. Idag firar eleverna och personalen på Malmaskolan i Kolsva 2013 års fina betygsresultat. Inte bara i år utan de senaste åren har Malmaskolan levererat ett toppresultat. Både när det gäller grundskolebetyg, behörighet till gymnasiet, meritpoäng och andel elever med lägst betyget E i alla ämnen. I år har Malmaskolan högst betyg av alla Västra Mälardalens grundskolor i alla tre jämförelserna. Och det firar eleverna och personalen med blåbärspaj och vaniljsås. Och sedan fortsätter festen på kvällen i Kolsvas ungdomsgård med pizza. Arkivens dag infaller alltid andra lördagen i november och i år är arkivens dag den 9 november. I hela KAK-området bjuder kommunerna på fullmatade program med utställningar, visningar, föreläsningar och andra aktiviteter. Och arrangören är bland annat kommunernas bibliotek, hembygdsföreningar och släktforskare. Och i år är temat flora och fauna. Och på Köpings museum kommer det hända mycket olika saker under arkivens dag. Ja, vi har ett ganska bra program. Dels så kommer vi att bjuda hit Västra Mälardalens släktforskarförening. De ska prata vid två tillfällen. Det ena tillfället handlar om det Ivar den okände, som jag inte ska berätta för mycket om. Men i varje fall att han var en gigant inom svensk flygväsende. Det kan förlocka. Och han är från Malmö också? Ja, han är ifrån Malmö här i Köpings kommun. Fantastiskt. Dessutom så har vi Per-Ove Eklöf som kommer hit. Det är vår stadsarkivarie och han ska berätta vilken glädje släktforskarna kan ha av kommunala arkiv. Årets tema är ju flora och fauna. Berätta mer om temat. Ja, det finns ju en stor mängd med arkivalier som till exempel härrör från Linné och andra giganter inom botaniken. Och vad de gjorde och vad de startade, det utmynnade bland annat i att man inom skolans väsen
varje fall inom realskolan, fick arbeta väldigt hårt som elev med att hämta växter under skolloven, pressa dem och sätta in dem i herbarier. Och det skulle synas sen när eleverna kom tillbaka efter skolan. Och är ett herbarium för något? Ja, det, egentligen är det en slags en examinationsarbete kan man kalla det. Man samlade alltså växter, som vilda växter då, som tillhör vår flora. Det här var någonting som realskoleeleverna gjorde. Men det fanns ju också en annan sida av det hela. Det var ju att det fanns en strävan efter att fattiga barn skulle få en extra utkomst. Och för deras skull så tryckte man då särskilda floror så att man kunde tjäna en extra peng under skollovet. Samla medicinalväxter och sånt som apoteken behövde. Och det finns flera arkiv runt om i närtrakten som har öppet. Till exempel i Kungsör, även i Västerås. Och jag tror uppe i Karlsvarhetsdomsarkivet att de också har öppet. Så passa på och ta del av den här skatten som finns på våra arkiv. På söndag den 10 november så är det farsdag. Och vi är i Kungariket för att höra med kungsörarna om de har några farsdaghälsningar. Jag skulle väl kunna tacka att jag har fått den bästa pappan man kan få. Varför är han den bästa pappan? Han ställer alltid upp på allting och hjälper till. Och, ja, det är helt fantastiskt att ha en sån fin pappa faktiskt. På söndag är det farsdag. Har du någon farsdaghälsning? Ja, jag skulle bara i så fall vilja hälsa grattis på fars dag, min pappa. Ja, grattis på fars dag, farsan. I sådana fall. Grattis på fars dag till min pappa. Ska du hitta på något särskilt på söndag med din pappa? Nej, han bor ganska långt bort, så det blir väl ett samtal. Ja, det kan jag väl ha till min far då, får jag väl säga grattis på fars dag. Hoppas att han får en bra och trevlig dag.